Tack så mycket. Ni kommer alldeles strax få komma tillbaka och berätta om era slutsatser. Men vi ska nu göra plats för nästa talare. Mm. Tack så mycket. Vi välkomnar nu istället upp Claes Ivergren från Försvarsmakten, som är chef för generalläkaravdelningen. Och ska nämnas också för transparensens skull, har ingått i, och deltagit i utredningsarbetet som expert. Och Johan Lugnegård som är chefsläkare på Akademiska sjukhuset. Välkomna. Ni kommer få några minuter var först, och sen så kommer jag att ställa lite frågor. Och jag tänker, Claes, höra om du känner dig redo att, att inleda. Ja, jag kan börja. Nu vet jag inte om ljudet bär, det är svårt. Ja, det är med, bra. Jag ska egentligen ta min utgångspunkt i det som Fredrik började med. Det vill säga, vi har en hälso- och sjukvård, eller ett system för hälso- och sjukvård i Försvarsmakten, som i stil med det som gällde för totalförsvaret är avvecklat. År 2000 så började man med att sälja ut och ge bort de faktiska resurser vi hade. Så hur ser Försvarsmakten ut idag då, när vi tittar på beredskap och det beredskapssystemet som trots allt då börjar lite sakta växa tillbaka? Ja, det finns sjukvårdsförmåga till viss del i Försvarsmakten. Men det är också ett obligat beroende av den civila sjukvården. Hela Försvarsmaktens system bygger på att vi ska kunna omhänderta en patient på skadeplats och lämna över den i något skede, förhoppningsvis cirkulatoriskt och respiratoriskt stabil, till den civila vården. Det är så det är byggt. Sen räcker inte det systemet som Försvarsmakten har fullt ut för de behov vi har. Och man har väl tänkt lite grann så här att krig, ja, det är någonting fiktivt. Det kan vi ju arbeta med att rustas för. Men det kanske inte är någonting som vi behöver möta. Och det känns lite skumt idag att stå och säga just det här och nu. Med tanke på hur jag tror att det ser ut på fältet eller på marken i Ukraina idag. Vilka sjukvårdsbehov finns det där? Och det är ju en av de här sakerna som jag säger till Försvarsmaktsledningen återkommande när man pratar beredskap. Ni kan köpa hur mycket spetsiga prylar som helst. Men om ni rustar för att slå ihjäl någon annan så måste ni också fundera på stridens konsekvenser. Och då blir ju beredskapsfrågorna inom den civila hälso- och sjukvården centrala för Försvarsmakten. För att utan att det finns läkemedel, sjukvårdsförsörjnings- eller förnödenheter och personal så står vi oss slätt. När jag nu i fredags fick frågan vad kan ni skicka till Ukraina från Försvarsmakten, då är mitt svar ett operationslag. För det är det jag har som är K-anställt i Försvarsmakten, det vill säga kontinuerligt anställt. Resten av Försvarsmaktens sjukvårdspersonal är civil. Styckevis och delt militärt utbildad, men i huvudsak civil personal. Så ska vi göra någonting för Ukraina idag, då måste nationen Sverige tillsammans bestämma sig. Försvarsmakten har otvivelaktigt både förmåga och kapacitet, men vi kommer dra civila resurser för att hjälpa Ukraina, för att kunna ta hand om vår egen sjukvård i händelse av krig. Sen finns det då en rad saker som följer av utredningen. Vi har lagar och förordningar. Försvarsmakten är en vårdgivare. Det finns en hälso- och sjukvårdslag. Lagar ska följas även i krig. Vi har inte legitimerad personal fullt ut i alla avseenden. Så att det finns ett behov av att icke-legitimerad personal ska kunna ge läkemedel och kanske utan ordination. Hur ska vi reglera det där då för att det ska bli lagligt och fungera fullt ut? Utredningen har berört det till del. Det finns ytterligare saker att göra när det kommer till regleringen av det som Försvarsmakten faktiskt kan göra i en krigssituation. Och den regleringen måste vi nog ganska snart få på plats. Eftersom krig inte längre är något fiktivt som kanske kan hända, utan eftersom krig är reellt idag i Europa. Vi har att arbeta med en resursdimension i fördelningen av vem som har vilken vårdkapacitet. Personalfrågorna har ju varit uppe. Det är av stor vikt för Försvarsmakten att man fokuserar redan under grundutbildningen på att de händer, att man ger läkare och sköterskor förmåga till ett traumatiskt omhändertagande. För det är ju liksom grunden för att vi ska kunna börja utbilda dem i våra system. Där de ska kunna göra det här under sämre förhållanden än inne på sjukhusen. Så här är personaldimensionen och fördelningen av personal viktig. Det här krävs en fortsatt dialog. Jag ser framför mig att Försvarsmakten måste ha mer medicinsk personal i sina system. Och det kommer bli på bekostnad av den civila sjukvården.
Men återigen, vi ska inte bygga ett autonomt system, utan vi ska bygga ett system som interagerar med den civila vården. Och sen bygger vi då inte systemet bara för våra egna behov, utan Försvarsmaktens grundaxiom för hur vi ska bedriva krig är tillsammans med andra. Vi ser ju framför oss Sverige och Finland i ett väldigt tätt samarbete. Vi hoppas att övriga parter i Europa ska komma till våran undsättning. Kommer en sån där sak som att föra journal, på vilket språk då? Vi har finska läkare i svenska operationslag, eller vi har svenska soldater på finska fältsjukhus. Vi kanske har NATO-soldater där. Vi har lagstiftning som säger att vi ska föra journal på svenska. Här behöver vi kunna jobba vidare, annars så spricker idén att vi ska försvara landet tillsammans med andra, om vi inte kan bedriva vård tillsammans med andra. Det är några axplock ur allt det som utredningen har berört, men som faller tillbaka in mot vad Försvarsmakten har för behov här och nu, och egentligen redan igår. Utredningen lämnar ju öppet för att Försvarsmakten i vissa delar kan behöva gå vidare med en fördjupad syn på vad det här betyder i händelse av krig och vilken reglering som kan behöva finnas i ett antal olika avseenden. Men ur ett försvarsmaktsperspektiv är det tacksamt att man tittar över beredskapsbitarna. För min del så är det en bra början, men det är inte lösningen på Försvarsmaktens problem för att lösa sjukvård i krig. Jag ger mig där och sen gör jag resten av tiden till dig, Johan. Tack så mycket. Ja, till följa läget i Europa har jag behövt ändra mitt manus en smula. Och det är ju så att ytterligare en kris har tillfogats till de tre som jag hade tänkt att ta upp. Halva mitt DNA kommer från den ukrainska steppen. Mina morföräldrar, mina mostrar och morbröder, de föddes i gammal svenskby uppströms Dnieper från Cherson. De flydde därifrån 1929. På grund av kollektivisering och rysk aggression. De överlevde och de överlevde Holodomor, alltså svältkatastrofen i Ukraina. Några av dem blev skadade för livet. När vi idag talar om kris och beredskap så tänker jag förstås på Ukraina som alla andra. Jag tänker ge ett inifrån perspektiv från sjukvården. Och de åsikter och tankar jag framför är i huvudsak mina egna förstås. Jag har som medlem i ledningen för Akademiska sjukhuset varit involverad i tre kriser. Ja, massor med småkriser förstås. Men tre lite större kriser de senaste 5 åren. Och kriserna belyser olika sårbarheter inom sjukvården. Nummer 1, den handlar om IT-säkerhet. Sensommaren 2016 låg vårt patientjournalsystem nere i en vecka. Det skapar stor oreda och tydliga patientsäkerhetsrisker. Vi har förstås reservrutiner. De är byggda för kortare avbrott och driftstörningar. Att backa till analog hantering visade sig vara svårt i ett lite längre perspektiv när timmar och dagar började gå. Jag skulle säga att det är närmast omöjligt. All laboratoriedata, bildhantering, läkemedels- och dokumentationshantering är IT-beroende. Till exempel så blev vi varse att det finns inte tryckerikapacitet att uppringa i Sverige med kort varsel när våra receptblanketter och pappersremisser började ta slut. Dessutom våra yngre läkare förstod inte hur man fyller i ett pappersrecept eller en remiss. IT-säkerhetsfrågan är komplex och allt mer aktuell. Sverige behöver en mer kraftfull styrning av IT-utvecklingen och IT-säkerheten inom sjukvården. Flertalet regioner är för små för att kunna upprätthålla den här kompetensen. Den svenska sjukvården blir också allt mer sammankopplad med ökade rättigheter för patienterna att söka vård utanför den egna regionen. Och de interregionala kommunikationssystemen är därmed väldigt föråldrade och behöver utvecklas. Nummer 2, den så kallade materialkrisen hösten 2019. Upphandling av en ny leverantör eller egentligen distributör av medicinskt materiel ledde till stora störningar i leveranskedjan. Någon brist på materiel förelåg inte. Alla levererade som vanligt, men samordningen brast. Och överlämnandet från den ena distributören till den andra var inte säkrad. Det skapade närmast kaos, patientsäkerhetsrisker, väldigt mycket merarbete, sänkt produktion och intäktsbortfall.
Det goda med det var ju att det här satte ju materialförsörjningsfrågan på kartan. Men det tog ju inte lång tid så ramlade vi in i nästa kris, sist men inte minst, coronapandemin som ju sprang lös vårvintern 2020. Den kräver ingen närmare presentation. Vi lever i den alltjämt och vi kommer så göra under en lång tid framöver. Coronapandemin överglänser förstås de två tidigare kriserna jag nämnde. Milsvitt avseende både längd och komplexitet och belyser också flertalet aspekter av kris och beredskap. Utifrån de här tre kriserna vill jag resonera kring erfarenheter avseende materielförsörjning, organisation och personalförsörjning. Avseende materielförsörjning, under såväl materielkrisen och den strax därpå följande pandemin blev det uppenbart att vi i allt för stor grad har förlitat oss på det som kallas för rullande lagerhållning eller just in time. Får man leveransstörningar så står man utan medicinskt materiel mycket snabbt. Till följd av detta har vi nu byggt upp ett buffertlager för ungefär 150 basala medicinska artiklar motsvarande 3-4 månaders förbrukning. Gott så, men dessvärre kommer vi inte så långt med de 150 basala artiklarna. Vi räknar till över 100 000 artiklar för att försörja Akademiska sjukhuset. Det är artiklar som kommer från hela världen med avancerade försörjningskedjor. Och vi kommer aldrig kunna hålla allt detta som krävs för avancerad sjukvård i lager annat än kortsiktigt. Vi ser utmaningar redan i normaldrift med restnoteringar och leveranssvårigheter. I en krissituation med störda försörjningskedjor uppstår stora problem inte bara att leverera en färdig produkt utan även att tillverka dessa produkter. Sverige kan aldrig bli självförsörjande avseende modern avancerad sjukvård. Inte ens Europa med sin stora läkemedels- och medtech-industri kan garantera försörjning. Vi måste helt enkelt förlita oss på väl uppbyggda samarbeten med stabila och helst demokratiska ekonomier och organisationer. Organisation. Alla tre kriser, men framförallt pandemin, har lärt oss nu att nuvarande sjukvårdsorganisation i Sverige med 3 storregioner och 18 småregioner inte är robust eller ändamålsenlig. Vi har sett stora svårigheter att samordna och agera kraftfullt både nationellt och internationellt. På statlig nivå finns inte kompetens eller kraft att agera i kris- och beredskapssituationer vad gäller medicinska frågor. Den kraften ligger ju i regionerna. Till att börja med krävs en reform för att möjliggöra kraftfullare styrning med inrättande av större enheter, storregioner eller något motsvarande. Utöver det krävs mycket tydligare myndighetsmandat och styrning på nationell nivå. Men även ett samordnat Sverige bedömer jag är för litet. Vi behöver samordna oss på europeisk nivå och global nivå och då samverka i första hand med EU, andra demokratiska organisationer och det arbetet måste vi utveckla avseende kris- och beredskapsfunktioner. Slutligen, personalförsörjning. Tidigt i pandemin gjordes ansträngningar för att färdigställa provisoriska vårdplatser. Ni kommer ihåg ute i Älvsjö och även försvaret satt upp ett fältsjukhus i Göteborgstrakten. Men det som snart blev uppenbart var att det inte fanns personal att bemanna detta. Det var inte sängar och de faciliteterna som saknades utan det var personal. Och det här blev ju även tydligt under omikronvågen som inte var så allvarlig rent medicinskt. Men den slog ut upp till 25% av vår personal och det skapade stora problem som vi har precis inte ens lämnat än faktiskt. Stora problem, stora patientsäkerheter och nu så här i pandemins förhoppningsvis avklingande fas så är det också tydligt att personalförsörjningen är vår kanske största utmaning. Tro mig, vi är mitt i det dagligen och stundligen. En mer utdragen kris eller beredskapssituation så kommer det att krävas prioriteringar i vår sjukvårdsförmåga som berörts tidigare här. Och det är något vi behöver förbereda oss för här och nu. Vi har inte lämnat coronakrisen innan vi går in i nästa kris som vi inte vet vart den tar oss.
Är det någon som tvivlar på att vi behöver öka vår kris- och beredskapsförmåga? Tack. Tack så mycket. Jag ska passa på att ställa några frågor till er också. Jag tänker börja med dig, Claes. Du målar upp en bild, eller ni båda målar upp en bild med en mängd olika utmaningar som finns för sjukvården i såväl krig som i kris. Men Claes, kan du berätta lite grann, hur ser du på, vad är det som man behöver prioritera i beredskapsarbetet? Vad är det som man, du ser att man behöver komma underfund med först i hur man ska lösa? Jag ska ta tråden som Johan avslutade med här med ledning. Det är ju så att när om vi ska komma överens genom samtal, genom koordinering, när det är kort om tid och skadeutfallen och behoven är mycket större än vad förmågan är på någon enskild region, så kommer vi få ett bekymmer. Det krävs nationell ledning. Det krävs samordning, och det krävs samordning via befäl. Någon måste kunna bestämma och säga det att men, de här resurserna prioriterar vi hit, de här resurserna prioriterar vi dit. Vi hörde precis om personalbitarna. Vi kommer stå på samma sätt när det gäller tillgång till operationsplatser, när det gäller intensivvård och när det gäller eftervård. Någon med ett tydligt mandat måste ha den uppgiften på nationell nivå och kunna leda och styra. Sen tror inte jag att man centralt kan sitta i Stockholm och kanske sköta hela landet. Därav det här med de större regionerna, och i det militära perspektivet så ser vi ju att vi kommer ju leda mot respektive, eller via respektive militärregion, som är lite mindre entiteter. Men ledningsfrågan är den viktigaste initialt. Sen kan man ha resurser, men om resurserna finns på fel ställe så kommer de inte hjälpa. Tack så mycket. Jag vänder mig till dig också, Johan. Utredningen lägger ganska mycket betoning på utbildning i katastrofmedicin, och att det bör införas, anser man, i grundutbildningen för läkare och sjuksköterskor. Hur ser du på det behovet? Är det någonting du känner igen, och är det någonting som du skulle efterfråga? Och också kanske utveckla lite grann kring vilken roll har katastrofmedicin i krisberedskapen? Kanske inte riktigt min hemmaplan, men jag ska försöka så gott jag kan. Det är ju ungefär 30 år sedan jag gick min grundutbildning. Då hade vi faktiskt katastrofmedicin, och vi var till och med övade ute vid Arlanda. Hur det är idag, det känner inte jag till. Jag tror ju att de här kriserna som har varit nu kommer att sätta ljuskäglan på det igen. För mig är det ganska självklart att som utbildad inom sjukvård så måste man ha med sig den här delen. Jag brukar tala om läkares och sjuksköterskors och andra sjukvårdsprofessioners systemkunskap. Man kan inte bara vara nere i sin lilla grej. Man måste ha en vidare bild. Det åligger oss som professionella. Och där ingår förstås kunskap, översiktlig kunskap kring katastrofmedicin. Det tycker jag är självklart. Tack så mycket.